I played a penalty game. It's a penalty game. Basically a game where you put your soul and give it out. We have souls. No matter. Because we are. Inspire me. Okay, let's see. Okej, tjena allihopa, välkomna till ännu mer Crash Bandicoot The Wrath of Cortex avsnitt, jag vet inte riktigt vad. Nu ska vi ta fortsätta med det här spelet. Och det är dags för Resident Evil Mathers, oh my god. Det är den sista medeltida banan. Tyvärr så verkar det vara en rullbana. Första gången sedan Warp Room 1. Ooh! Got him! Okej, loading, crash, sluta falla ner. Varför faller du ner? Alltså seriöst, i PS2-versionen, då finns det jävla så här snygg musik vid loading screenen. Här är det ingenting. Då ska vi se. Vänta lite. Det låter ju inte som en sån här medeltida musik. Det låter som någon... Helvete, det här kommer ta tid. Tid som jag skulle kunna lägga på att resa runt jorden! Fan, helvete! Fan. Alltså det här kommer bli så här steep slopes. Det är ju det som jag märker är... Ja, efter förra vecka, efter... Så! Vad man, nej! Helvete! Det här kommer ju gå jättedåligt. Jag bara faller ner på samma ställe. Men eftersom att det är så här. Men eftersom att det är... fan också. Okej, jag ska fast försöka fokusera. För sanningen är att jag liksom inte bara fortsätta förlora liv ännu en gång. Let's see here. Oh ja. Då, okej. I'm safe för stunden. Oh my god, nej, en vippbräda. En vippbräda eller vad man skulle kalla det för något. Ja, jag vet inte hur som vad, men ni vet vad det är för någonting. Jag vet vad det är för någonting. Vi alla vet det. Det är en sån där som man skulle använda förr när mamma skulle lära en att skulle lä... Okej. Ser du, det här har vi ett patent. What the fuck? Okej, bra, det här är inte några kulor i alla fall som skadar. Det ser ut som någon energigenererande apparatur. Undrar vad de genererar för energi. Alltså, vad fan är... Det känns som att det borde vara... Det känns som att jag har missat en checkpoint. Men det har jag. Jag antar att jag inte har. Eller? Yes, där är första checkpointen! Herregud! Jag är så lättad. Okej, bra. Vänta, där är den. Tiny Tiger. Ja, men va? Fan. Allting varar inte för evigt. Jag kommer i alla fall en distans nu. Vänta lite. Jag ska fast stå bak och ta koll. Okej, bra. Det finns ingenting där. Fan, helvete. Fan, jag håller på att dö oändligt många gånger igen. Det gick ju så bra fram till när jag lyckades komma till checkpointen. Det ser så. Det är liksom det här som jag tycker är lite synd. Det borde finnas så här
fordon som faktiskt som alltså fordon som borde vara en, bara hela banan istället för att hoppa på. Nej. Borde finnas fordon som man hoppar på liksom istället för att borde vara okej. Okej, alltså, vet ni vad? Jag måste bara fixa en grej. Den, alltså, jag måste bara... Såja. Okej, så nu är jag tillbaka. Jag ville bara så här, dra för gardiner ännu en gång. Jag gör ju det varje gång i princip. Varför drar jag upp dem? Jag har typ ingen aning. Men det finns väl anledningar varför jag gör det. Okej, ja, skitsamma. Nu är vi där. Vänta lite. Okej. There we go. There we go. Vad fan? Vänta, jag kom av. Fan, helvete. Alltså det är lite, varför går den här sfären sönder? Varför kan den inte bara så här drunkna? Vad, alltså är det här vattnet här extra giftigt eller för de här bollrullningssakerna? Det skulle man gärna vilja ta reda på, men det kommer man ju inte. Eftersom att det här spelet är otroligt dåligt på att förklara saker. Seriöst, varför finns det inte en sån här unik animation? Varför måste bara allt falla sönder just i den här banorna? Fan. Vänta lite, finns det någonting ens där? Får vi se, vänta, nej, det finns nog ingenting där, skulle jag tro. Såja. Nej, jag gick ju smärtfritt. Jag dog inte överhuvudtaget. Okej, då ska vi se. Där har vi... men vi kör, vi tar och, ska vi se, där har vi det, där. Oh my god! Där har vi den, där har vi eld och brasa och sånt där. Fan också. Ja. Vänta, där har vi den. Ser ni? Det var extra swag. Ett par lådor där uppe. Nice. Ska vi se. Man ser ju på Crash ansikt att han är så här skrämd halv från vettet. Okej. Skönt. Okej. Då ska vi se. Frågan är, när man talar om tidslinjen, undrar vad det är för tidslinje i det här spelet. Liksom bara, vad kan man säga är en del av tidslinjen? Liksom, undrar hur många år efter att det här, utan att det här, alla nivåerna tar plats. Det förklaras aldrig. Men det som är intressant är att, varför jag frågar det? Alltså jag lovar er att alltså stänger man, alltså tittar man inte, alltså vet man inte var
Alltså tittar man inte var de här alltså tittar man inte eller så här, bara stänger man ögonen så låter det jag säger jättekonstigt. Ja. Fan, eller jävla skit. Oh my god. Undrar om det här är lika utmanande som Rayman 1995. Det är ju en klassiker egentligen, men den är väldigt mycket kritiserad för att vara väldigt väldigt svår mot slutet, alltså orimligt svår. Det finns ju dock en anledning varför. Och det är just för att det spelet, det speltestades aldrig. Det som var Ubisoft, Montpellier. Alltså måste jag verkligen ta en risk och bara suicida och hoppas att... vet ni vad? Jag tror helt talat inte jag kommer knorr. Jag ska faktiskt ta och göra något som jag inte trodde jag skulle behöva göra. Det är just det, jag ska kolla upp bara en playthrough. Så jag faktiskt förstår hur jag tar mig röra, för det här går inte. Strax tillbaka. Där har vi den. Yes! Äntligen! Det här var jävligt jobbigt. Men nu är jag i alla fall på rätt väg. Där har vi den. Jag ska bara ta och kolla här bakom. Finns det någon typ av nitro crate som man kan ha sönder allihopa? Eller, vänta, där är ju slutet. Holy cow. Det var jävligt jobbigt. Aldrig någonsin har jag haft så himla jobbigt att faktiskt samla. Det har aldrig tagit så lång tid med någon bana överhuvudtaget. Bra, bra, lite extra liv för att fira att jag faktiskt äntligen klarade av det. Herregud. Herrejävlar. Aldrig mer igen. Och med aldrig mer igen så menar jag just den här banan. Okej. Nu äntligen så blir jag klar med den här. Vad skönt att veta att helvetet på jorden äntligen är borta. För stunden. Så ja. 6 liv. Det var inte så många liv som jag faktiskt till slut lyckades behålla. Så nu tar vi och sparar. Och sen så är det dags att köra på nästa bana. Save game. Då ska vi se så. Game save. Så ja. Ja, nu ska jag ta och avsluta inspelningen här. Fortsätter med nästa.